meniskskada kan man misstänka att man har i knät då, om man har gjort en olycka eller varit med om en olycka eller en vridning eller liknande. Och har en ganska vällokaliserad ömhet. Oftast är det en meniskskada på den menisken som sitter på insidan av knät. Inte lika ofta, men det finns också på utsidan av knät. Och det är oftast en väldigt lokaliserad ömhet. Man kan nästan sätta pekfingertoppen på vad det gör ont någonstans. Och att det gör ont när jag gör vissa vridningar, när jag böjer mig på huk, reser mig från sittande. Men oftast en lokaliserad ömhet. I skillnad från många andra knäbesvär som är lite mer diffusa så brukar meniskskadan vara ganska lokaliserade. Orsaken till meniskskada i knät kan egentligen vara två olika. Och det handlar om lite grann åldern på den som gör illa sig eller patienten. Och den yngre patienten, ska vi säga 35-40 år och yngre, så är det oftast en olycka som ligger bakom. Man vrider sig i fallolycka, fotbollsspel eller liknande. Och då får man en skada på menisken på grund av våldet. Är man lite äldre så kan det vara andra orsaker. Då är det oftast att menisken är lite torrare i knät. Så att då behöver det inte vara samma våldsamma olycka eller olycka som är skälet till det. Och det speglar också lite grann hur man går vidare med en sån skada. Om vi börjar tvärtom då hos den äldre, så är det snarare så att då gäller det att träna. Att få upp styrkan i lårmuskulaturen. För att meniskskadan kan läka ut utav sig själv de symptom man har. Man kan använda inflammationshämmande medicinering. Och i de allra flesta fall så går det bra. Och hos den yngre patienten så kanske det oftare är så att skadan är så pass omfattande av menisken att den behandlingen inte räcker till. Och då är det vanligare hos den yngre att det leder till att man får göra en titthålsoperation, en artroskopi, och ta bort eller sy fast det som är skadat av menisken. Man ska vänta säg 3 månader med en vettig träning och medicinering hos den äldre patienten innan man säger att det här går inte över, utan har jag fortsatt ont, det kanske hakar upp sig, det gör ont när jag belastar, det gör ont när jag böjer. Så minst 3 månader skulle jag säga innan man går vidare med någon kirurgi hos den äldre patienten. Hos den yngre är oftast lite kortare tid. De har oftare mer mekaniska symptom, hakar upp sig, lite känsla att det låser sig. Och där har vi inte samma framgång med just den träningen, utan där kanske det blir oftare så att man kanske lite tidigare skede går in med titthålsoperation. Men i båda fallen så är det absolut viktigt att man först tränar, gärna ihop med en sjukgymnast som kan ge goda råd. Och om man då har gjort det bra och tränar vidare och allting går framåt, då ska man naturligtvis inte störa det. Utan det är om den träningen inte fortskrider bra, att man inte blir bättre. Så att när man tar det klivet, det gör man oftast i samråd med sin sjukgymnast. Om du vill komma till Art Clinic för att vi ska hjälpa dig med detta, så är det ju naturligtvis kirurgin som vi kan hjälpa till med bäst. Vi kan ju naturligtvis hjälpa till och se till att vi får ställt en diagnos så att vi blir klart för att det här är en meniskskada. Och allra bäst är det ju att man i sin samråd med sjukgymnasten, när vi säger nu har vi inte kommit längre, och sjukgymnasten är ofta kloka på detta och förstår, nej men nu har vi kommit till vägs ände, nu kommer inte träningen att ge något mer, och förstår att det här är en meniskskada vi pratar om. Så att gärna via sjukgymnasten ta kontakt med oss.